I 45 år har vi på ATG utvecklat spännande spel på hästar i Sverige. Bara det. Men nu händer det grejer. Nu kan du spela på 65 olika sporter hos oss. Från hockey... och tennis. Till fotbollens allra högsta ligor. Och världens bästa V75 såklart. Och det här är bara början. Han tappar pucken i slottet, det är ett bra läge. Det är nog bara man får utvis i hemmalaget istället. Kanske skulle ha varit en sån här också. Misstänkt tripping. Då får man igen. Det är nog nära en hemmautvisning. Istället så har vi Skogan som gör mål. 6-28 gör Kim i Skogan, säsongens första mål. Vi har 1-0 för Forshaga. Och bara lägger in pucken för 1-0. Och det är en ny visare mot Andrew Mitchell. Som, där han ser den också. Vi ska ta upp klubba. Vi går Forshaga lite grann på knäna här, men riktigt trötta. Hårt tryck från Nyköping och där sitter den också. Där sitter pucken för 1-1 efter 11 och 12. Rejält hårt tryck från gästande Nyköping som lyckas få dit 1-1 pucken. Det gick inte hur länge som helst där för andra Michel att hålla tätt. Och sätta sig 2 minuter efter 14:43. Då får vi istället en 2-1 situation här i Box Bay. Skogland, och han är sitt där och han sätter den. Efter 8 sekunder i Box Bay så gör Tim Skogland 2-1 för hemmalaget Forshaga. Efter att då Nyköping tappat pucken vid blå linjen. Nu har möjligheten att passa över, han går på eget avslut. Och istället för stolp ut så är det stolp in för Kim Skogland.